Ja, vi kan tala med varann om många saker. Vi talar ofta om vind och väder och hur vi mår. Tänk att livet har så många stora frågor. Och en av dem vill jag ställa om jag får. Om imorgon var den dagen då Jesus skulle komma tillbaka, skulle du då vilja leva imorgon som du lever idag? Säg, skulle du inte redan idag hans frälsning bejaka? Om imorgon var den dagen då Jesus skulle komma tillbaka. Ja, Bibeln säger klart att Jesus snart ska komma. Nu har Israel fått sitt land som Gud har sagt. Snart har alla folk och länder hört om Jesus. Då ska han hämta oss i sin härlighet och prakt. Om imorgon var den dagen då Jesus skulle komma tillbaka, skulle du då vilja leva imorgon som du lever idag? Säg, skulle du inte redan idag hans frälsning bejaka? Om imorgon var den dagen då Jesus skulle komma tillbaka. Ja, Bibeln säger klart att Jesus snart ska komma. Nu har Israel fått sitt land som Gud har sagt. Snart har alla folk och länder hört om Jesus. Då ska han hämta oss i sin härlighet och prakt. Sing med! Om imorgon var den dagen då Jesus skulle komma tillbaka, skulle du då vilja leva imorgon som du lever idag? Säg, skulle du inte redan idag hans frälsning bejaka? Om imorgon var den dagen då Jesus skulle komma tillbaka. Om imorgon var den dagen då Jesus skulle komma tillbaka.